Ja, Erik Hjalmarsson, nederlag 0-1 til Rødovre her til aften. Hvad tænker I efter sådan en kamp? Vi er selvfølgelig ikke glade. Vi skal vinde en sådan her kamp. Vi skapar många chanser till att skåra, men om det är skickligheten som manglar eller om det är heldet som manglar eller vad det är, men det är inte gott nog. Nej, liksom om I kommer lite flad ut i första period och så kommer I lite in i kampen och så kommer I ut. I har ju någon en lite uheldig tendens till att ha någon riktigt skidt andra period. Och tredje period, där har I ju pressat dem helt i bund och har en massa chanser. Och vad är det I mangler för samlet upp på för att komma tillbaka till det spel I hade de första 15-20 kampe av säsongen? Ja. Det är svårt. Vi försöker snacka om hur vi ska spela och försöker ge direktiv som vi ska utföra på ett visst sätt och till tider så är det som vi glömmer hjärnan i omklädningsrummet. Och det duger givetvis inte. Och just nu är det för många spelare som är passagerare. Det är få spelare som... Det är några spelare som försöker dra laget, men det är för många som sitter och tittar på och bara är passagerare just nu. Och det håller inte. Jag är nöjd till att spara. Vi er så tæt på, I sidder i et kæmpe ræs om at komme op på den her top 4 placering, som jo har været jeres mål hele sæsonen. Hvad er det, der skal til for, at man kan finde sulten i spillerne, så man kan se, at det her det er faktisk et hold, der ligger og kæmper om en top 4 placering? Ligesom jeres spil har været lidt ustabil, og I mangler måske lidt sult for det. Er det helt forkert set? Det är klart att vi ska vara sultna. Det nu säsongen startar, så vi har en cupfinal som vi ska spela. Vi har kommer kvartsfinal som kommer upp här också, som vi ska, alltså vi ska ha vårt spel tillbaka till dess, och också viljan och vi vara här. Ett par spelarna kanske inte ser ut och vill vara här just nu, och det måste vi ändra på, för annars så är det lika bra att de stannar hemma. Super, tack för tiden.